Andreas Björner Landvetter. Och segrare på matte A blev Martin Holst Lerum 5 poäng. Nu är det match mellan Claes Törnqvist, BK Joy och John Fredriksson Stenungsund. Nästa match på matte A går mellan Martin Holst Lerum och Javier Guerra Mayama Ry. Finns det någon i Luleå som förtjänar det? Eller? Kom igen nu, John! Ja, för det är 20 år. Bra, Gas! Det är tävling för tävling. Han har gjort sig inga stora tävlingar. Kämpa på, John! Nej, det är synd, John! Bara att det är 15. Ja, 15. Ja, det är bra när vi har bra. Ja. Det är 2 poler. Kom igen nu, Karl! Segrande på matte A blev Claes Törnqvist, BK Joy 10 poäng. Nu match mellan Martin Holst Lerum och Javier Guerra Mayama Ry. Är Martin redo att köra eller vill han? Ja, där har vi han. Han får ta några minuters vila.